Det som nu kommer att bli berättat är kanske sant. Vad vet vi? En legend är till för att berättas. Dess mening är att den bjuder dig in i landet mitt emellan. I ett land som vi alla bär inom oss. Det är en saga, något vi delar, just nu, just här. Den är en gåva. Frågan är om legendens gestalter verkligen fanns. Rövarmor och hennes familj, abbot Hans, lekbrodern, ärkebiskop Absalom. Kanske. Kanske inte. Men någonstans mellan orden, mellan raderna, bortom sagan, finns du och jag. Och vår verklighet, vår saga, kan få ett eget liv. Vi väver ihop vår verklighet med sagan och det blir en legend. Och mitt i det mörkaste mörker blommar julrosens silvervita kronblad. Kanske du börjar ana legendens mening. Vad som är det vi delar just nu. Hennes berättelse, hennes mening, hennes budskap. Här är hennes legend. Legenden om julrosorna. Sig till hela sin höjd. Jag är rövarmor från Göinge skog, sa hon. Rör mig nu om du törs. Och det var tydligt att när hon hade sagt detta var hon lika säker på att få gå i fred som om hon hade berättat att hon var drottning av Danmark. När abbot Hans skyndade till för att få veta vad det var för larm som hördes från örtagården gick rövarmor som förut omkring bland blombäddarna. Och han kunde inte nog förundra sig över henne. Han var övertygad om att hon aldrig förr i sitt liv hade sett en örtagård. Men i alla fall gick hon fram mellan alla de små landen som var besådda med varsin art av främmande och sällsynta blommor och besåg dem som om de vore gamla bekanta. Det föreföll som om hon kände till både vintergröna och salvia och rosmarin. Och åt somliga små låg hon
och åt andra skakade hon på huvudet. Äng. Bakom ängen reste sig en bergvägg, och i bergväggen såg de en dörr av tjocka plankor. Nu förstod Abbot Hans att de var framkomna. Barnet öppnade den tunga dörren för honom, och han såg in i en fattig berggrotta med nakna stenväggar. Rövarmor satt vid en stockeld som brann mitt på golvet. Kom in ni där ute, ropade rövarmor utan att resa sig upp. Abbot Hans gick nu dristeligen in i hålan, och lekbrodern följde honom. Det var armt och fattigt där, och ingenting var gjort för att fira julen. Rövarmor hade varken bryggt eller bakat. Hon hade varken fejat eller skurat. Sätt dig nu här vid elden, Abbot Hans, och värm dig, sa hon. Och om du har mat med dig, så ät. Abbot Hans berättade för rövarmor om alla de jultillrustningar som han hade sett under vägen. Och han påminde henne om julgillen och lustiga jullekar som hon väl hade varit med om när hon levde i fred bland människorna. Det är synd om era barn som aldrig får springa utklädda på bygatan eller tumla i julhalm, sa Abbot Hans. Plötsligen vände sig rövarfar mot Abbot Hans och höll upp sin knutna näve framför hans ansikte. Du usle munk, har du kommit hit för att locka ifrån mig, hustru och barn? Vet du inte att jag är fredlös och inte får gå ner från skogen? Abbot Hans såg honom oförskräckt rätt in i ögonen. Min mening är att skaffa fridlysningsbrev åt dig från ärkebiskopen, sa han. Knappt hade han sagt detta förrän både den fredlöse och hans hustru började storskratta. Här sitter du och talar, Abbot Hans, sa rövarmor, att vi glömmer bort att se på skogen. Nu hör jag ända hit hur julklockorna ringer. Knappt var detta sagt förrän alla störtade upp och sprang ut. Men i skogen fann de ännu mörk natt och kulen vinter. Det enda som förnams var en avlägsen klockklang. Hur ska den klockklangen kunna väcka den döda skogen, tänkte Abbot Hans. För nu, då han stod mitt i vinterns mörker, tyckte han att det var långt mer omöjligt att här kunna uppkomma en lustgård än det hade syns honom förut. Men när klockorna hade ringt ett par ögonblick for en plötslig ljusning genom skogen. Strax därpå blev det lika mörkt igen, men så kom ljuset tillbaka. Det kämpade sig fram som en lysande dimma mellan de mörka träden. Åstadkom det att mörkret övergick till svag dagbrickning.
Någon vill stå på fast mark. Någon tror på det som endast har setts. Någon tror först då något offrats. Legenden är till för dig, för mig, som en gåva. Du kan ta emot den eller lämna den därhän. Du kan berätta den eller så berättas den av någon annan. Eller låta den förbli en legend. Den har sitt eget liv. Det är det som är dess mening. Den lever oavsett om den berättas eller inte. För den har en mening. Sin egen mening. Och den är sann.